Tjänstegrupp Livförsäkring ingår alltid i din tjänstepension. Du får den automatiskt när du jobbar hos en arbetsgivare som har ITP. Om du dör betalar vi ut ett skattefritt belopp till den som du har valt. Pengarna betalas ut som ett engångsbelopp. Hur mycket det är beror på hur gammal du är. Och har du barn under 20 år får de ett extra belopp.